Hej och välkomna till Louisa. Hej, nej jag ska säga. Hej och välkomna till mig. Röd fox. Röd räv. Röd panda. Vi har Louisa som vanligt. Vi har mig och vi har Benjamin. Hej då, nu dör jag. Hej då, nej fan. Hej då, nej, nu dör jag. Jag har inte meningen med det där och nu vet jag inte var jag spånar. Men okej, nu ska vi springa. La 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 la, här borta bor vi. Eller hur? Jag run! Jag ska döda. Nej, skönta. Jag ska... Tur att jag inte stod där, eller hur? Okej, Lisa. Ska du börja med intervjuen? Fabian. Hur gammal var du när du började med YouTube? Det var en bra fråga faktiskt, typ 10 9 Det är 100 pickaxe. Jag kommer inte upp. Nej, du får inte använda min pickaxe. Jo. Nej! Ram hem. Kan inte stå som den här. Jag vill ha en pickaxe. Som ni vet har Fabian jag på det med. Fabian och jag är ju tillsammans. Japp, nej. I Minecraft, ja. Men inte på Reddit. Nej, vi är bara syskon på Reddit. Men i Minecraft är vi tillsammans och... Potete. Jag har en till Wii-Padden som är min. Och jag... Om du undrar detta är det min morfang jag gjort själv. Men det spånar just nu inget. Följa upp så. Nu kör vi. Och... YOLO! Hopp. Kan du spåna? Jag skjuter. Och som ni vet har jag och Fanny varit ihop i 12 år i Minecraft. På låtsas? I Minecraft menar jag. På låtsas i Minecraft menar jag. Och det är därför... Är vi inne? Här bor jag. Nej, där bor du. Det var ju Dia, har jag inte Dia? Benny, har du pickaxe? Nej. Kan jag låna? Nej! Jag vill låna. Fan, du gör! Och eftersom att du ska ha där uppe är det. Nej. Eftersom du får inte vara där det står. Nej. Ja, en pickaxe. Aha. Du tar detta. Nej. Säg du din mamma. Du har en pickaxe. Kolla på det. Du tar inte. Nej. Du gör mina du var. Nej. Men vad gör du? Gjort för jävla. Jag ska baka lite potatis. Visste du